det är väl bara hugga och börja trada. Ja, välkomna allihopa till vårt nya Skyblock. Ja, du fick en kista. Nice. Ja, men det får man för första man hugger. Mm. Folk jag har redan huggit en gång, så att jag var inne så jag tänkte jag. Vad är det man behöver i början? Vi lägger behöva lava. Järn ja, behöver vi. Jag skulle, vet du vad jag vill ha? Jag vill ha kobbergenerator. Ja, därav behöver vi ha järn. Järn, ja just det. Så ska, kan jag bygga en. Det här är en kabelgenerator. Det här är en ny serie vi tänkte börja med nu. Det hittade jag. Så vi tänkte börja. Jag spelar in bara så du vet. Ja. Vad sa du? Jag spelar in om du undrar. Spelar du in? Ja, vi pratade om det. Jag livestreamar. Ja, jag är både och. Om folk undrar ibland vad jag kanske pratar om så... Vi behöver ju en jädra massa järn för vi behöver... Jag planterar lite träd då. Ja, vi behöver ganska mycket trä i början. Jo, ja. 4 emeralder för en järn. Och vi behöver 3 järn. En furnace köper jag nu. För det behöver vi. Furnace? Ja, vi måste ju smälta järnet. Ja, du kan ju bygga... Ja, ja men ska du köpa kobbel går inte att köpa. Nej, just det. För vi behöver en hink. Varför? Och därav behöver vi 3 iron. Och en iron kostar 4 emeralder. Men en furnace här, behöver säger vi. Man trä, ja. Varför har jag bara 4 trä på mig? Har du inte mer på det här trät? Men du, har du inget eget trä att hugga på? Nej, jag har ju inte det. Måste du ta mitt? Ditt? Det är jag som planterar det här. Ja, men det var jag som odlade upp det. Det. Oj, den ska inte sitta där kanske. Oh! Den här kanten kanske. Frågan är, ska vi hugga ur den här ön? Det kan vi göra. Gör det en spad. Ska inte ge mig rakt ner, för jag vet inte. Jag har till. Den tror jag det är stopp. Japp. Man kan göra ganska djup i alla fall. Nu håller jag på att gå ner i det jävla hål. Vad rädd jag vart. Jag hugger ju för hand. Och vad så skiten i Norrland. Alltså det kommer vara skrämmande. Ja. Oh. Jag kanske inte ser att du skulle titta på det men. Ja men det är så. Det här är här i början. Tyvärr. Ja. Så är det så. Vi har någon sorts farm här nere kanske. Ja. Vet inte, potatis kanske. Jag vet inte, går det sälja potatis? Jag vet inte, jag har inte tittat så noga i det där. Ja, heller. Socker här såg jag faktiskt sälja. Måste upp och titta varför. Här kan du få... Mina tappings. Nej, vet du i. Jag ska försöka fixa så att vi får en kabelgenerator. Vad är det här då? Det här är... Varför kan man köpa rallblock för? Varför skulle man vilja ha det? Jag menar, vi måste få ta på mat på något. Jag har ju ditt jäkla textpack. Det är därför jag inte hittar någon. Ja, jag har det också på.
Ja, men jag måste. Jag Optifine och shader för hela. Ja, det har jag. Optifine. Vi kan köpa äpplen, vi kan köpa kelp. Ja, kelp finns, fick du väl lite. Ja, torka kelp, kelp. Ja. Ja, och det finns lite i den här kistan som står bredvid det här bordet. Ja, just det. Tog en kista här och sätter. Nej, det gick inte för vi hade stött den där. Jag sätter den så. Nej, det gick inte. Ja, just det. Man får boom i början ju. Ja. Hur tror du jag får det trä så fort? Ja, just. Men jag hittar inte att man kan köpa potatis. Men man kanske kan trade till en bit på den bilden som om. Ja, det går ju sen. Blommor kan man köpa också, jag vet inte om det är riktigt sånt. Och djungelsättnings. Ja. Ja. Jag håller på att jobba för att få den där de där hjärnorna och så jag kan göra kobbelgeneratorn. Men därför kan jag inte. Man kan köpa widderskeletalen huvuden. Ja, vet vad en nether star, en sån här stjärna, widder som dör en widder. Du får för en här. Och 5 dias hittar jag här. Ja, är den inte värd mer? Det är det inte. Jag går ner i mitt hål igen. Gå ner i ditt hål du. Men du, kan inte du göra pinnar så vi kan göra en steg upp? Typa bygga upp den då. Jo, jag ska göra crafting table också. Och efter vi gjort järnfarmen eller kobbel generatorn och ett där kommer en stegar. Japp, jag står här. Kan man ta sig upp och ner i alla fall. Mm. Jag börjar bygga ut lite grann redan på en gång. För annars kommer någon klättra upp för det där hålet. Ja, den går rakt fram spar, och säger plump. Spar jord så att jag har någonting att bygga av. Ja, vill inte du? Får inte jag bygga ut den med video? Jo, men kabelgeneratorn måste jag bygga med jord. Ah, just det. Vänta ett tag, gör sådär. Jäklar, nu ringer telefon här. Det hörs hela lägenheten. Åh jävlar, vilket... Men du, jag kom på en till sak till. Mm. Kommer inte spåna ganska mycket monster här nere om man inte vill rysa upp? Jo, det gör det nog säkerligen. Kanske vi ska ordna facklar också. Det skulle vi nog behöva här. Jag har gjort en crafting till. Ja, vad bra. Då tar jag och... gör så här. Och gör så här. Så. Så lägger jag igen här. Så. Här är bomillat. Kan. Oj. Jag får fyra faktor att börja med, ja. Långt bort det till änden. Det kan vara en stor punkt här. Där hittar vi änden. Och så. Faktor. Vart är mörkt? Ja, inte här nere. Här nere är det så ljust. Kanske för att jag håller en faktor också. Och ett jävla liv på dem här. Ja, jag hör det. Kanske får sänka ljudet på dem. Om det... Jag kommer kanske behöva göra det. Oj. Då vet vi att har vi en vägg där. Men nu har jag hållit så sakta. Har du några emeralder på dig?
Ingenting. Jag högg ju bara jord. Och så ja, nej, men det löser sig. Jag behöver bara flera stycken till, men det ska jag. Oj. Jag har mer facklor än vad jag har, men jag håller på att göra fler där uppe. Jag har 7 stycken här. Facklor? Ja. Foderkålet som jag gjorde ordning, eller? Ja. Bra. Slängde in en järn till. Bravo. Jag behöver ju bara en, så att jag kan slänga ner dem här. Okej. Okay. 44 saplings. Ja, saplings så där vi ju aldrig 42. Om man inte glömmer plocka upp dem. Det är ju vad tråkigt det här var. Varför gör du inte en spade? Det är tråkigt att stå och hugga ändå. Det är för jag har inget trä. Kan jag få en log? Tack. Det är ändå tråkigt att stå och bara hugga massa jord. Ja, det här var inte så jävla skoj det här heller. Det blir nog bättre sen när man kommer igång lite grann. Ja, första avsnittet kommer vara lite. Jag ber om ursäkt för det. Det är så det är. Det här var nästa hål. Det här var nästa vägg. Det var inte så jävla stort här alltså. Jag trodde. Det är någorlunda stort här. Då har jag inte så mycket kvar att hugga då. Nej. Nej, det där skulle jag inte hugga bort. Förbannat. Jag har ett gräsblock kvar här nere så tänkte jag att den ska jag låta vara så vi kan växa gräs här nere. Det är ju bort. Så jag högg du bort den? Ja, det går ju på gräs hit ner ganska enkelt om, om man bygger en trappa. Ja. Men om vi ska göra det här till farm så är det inte så. Det är ju min skade. Där råkar backan också igen. Oj. Så ja. En av järnen la jag ner i. Ja. Var uppmärksam på det. Så, och nya spadar. Nej, det är bara du som får massa arsimet här. Det var fortfarande en vägg där. Men det verkar ju konstigt. Du har inte en fyrkantig helt hållet. Det där är inte. Nej, det är nog inte. Men fick inte du när du tog i järnet? Jag vet inte, jag kan kolla. Nej, för jag måste... jag måste sälja 8 wood för. Jaha. Eftersom det här, den här har ju en egen achievement. Mm. Ja, det är en jädra massa, gör det. Ja. Jag får komma upp och hjälpa dig snart, det är inte för att jätte dem var här nere. Jag högde redan typ hälften. Så jag beordrar dig att inte hugga någonstans i backen bara, för då får du rakt igen. Rakt ner hit. Var inte det igenom. Jag behöver 3 emeralder till. Din järnare. Nej, jag behöver mer. Jag behöver 4 emeralder till. Okej. Okay. Men du,
Gör inte så jättedumt. Häll ut, om du får vatten först så går det. Ja, jag vet. Ja, så du inte behöver... Jag kan häva den i, jag kan bygga farmen och sen häver jag den i. Ja. I och sen återanvänder man, de köpte ju två inkar. Ja, jag förstår inte varför de ens diskuterade, tycker jag. Vad dumt. Nej. Jag tycker det slösar på tid. Ja. Jag tänkte vi ska försöka hinna koppla generatorn i alla fall innan oss. Ja, men det gör jag. Ja, det hinner vi. Bygga. Jag vet inte, jag har väl gått 10 minuter kanske bara så. Och det är ändå de har sett mig stå och leka med mig. Alltså gjort. Ja, mina tittare har inte fått sett så jävla mycket vettigt heller. Och vi vet inte om det blir så här varannan avsnittsserie, det tror jag inte. Vi blir så här, vi lägger upp när vi har lust på det här. Mm. Annars kan man ju följa oss på Twitch. Vi livestreamar även på just nu. Kan man ju följa. Jag vill ha 50 följare innan helgen är slut. Igen. Det var det himla på den där, så nu sänker jag ljudet på den där. Och så här är väl, nej. Hur långt har jag kvar att hugga här då? Den där boken som står är här uppe. Ja, den har inte jag satt titta i. Nej, den är bara massa kommandon i. Kommandon? Mm. För? Ja, om du behöver snabbsälja eller något sånt. Jag ska titta. Så där. Tror jag att du hugger det här. Ja, det är det. Men så sätter jag ut jorden. Jäkla smart käft. Upplyst är det. Blir det några stackar jord? Ja, nu behöver jag jord. Han har gjort 100 sidor, men det är bara de första... Ja, sen kan man nog fylla i själv sen, om det är något. Var ska vi ha den då? Ja, byggde någon bit ut här. Jättelångt, men en bit, ja. Från hur ska jag, ska vi göra en enda stor ö eller ska vi göra med flera små öar? Jag vet inte. Du vet inte. Hur många har jag hört dig säga det? Jag vet inte. Jag vet inte. Nej, men vi kan väl göra en små ö. Jag vet inte. Det blir väl bra. En, två, tre. Du har ju missat en massa här ju. Ja, jag vet. Ja, jag måste klara kimet. Jag går upp och hugger. Jag har inte blivit hungrig än, för jag har inte behövt springa någonstans. Det var skönt att få en kopiegenerator. Kan vi få stenverktyg? Typ av den här träsaken som tar 100 år att hugga. Uff. Jag tror jag har tagit allt. Jag bygger den bara tillfälligt så får vi... Oj. Byta ut sen. Byta ut sen. Men du, vi kan ju odla vete annars. Ja. Ja, jag är på. Jag fick 3 fram. Det är vatten sen. Vi kan ju... Har du satt ut vatten? Ja, det har du. Men varför försvinner inte... Ja, det är en kvar där.
Hugga, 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 shagga. Jaha. Har du redan fixat den? Ja. Och så måste vi göra så vi kan stå med den här AFK om vi vill. Vi kommer så långt. Eller hur? Ja, ska du testa? Ja, jag har ingen pickaxe, men jag kan säkert få låna din nu. Jag gör en ny åt dig. Ja, men nu ramlar ju... Oj, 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 oj. Stenålder. Här. Tänk om man hade kastat den nya. Mm. Ja, det är bara tillfälligt. För att vi skulle komma igång med den. För sen vill jag bygga allting i sten. Och sen ska jag sätta hopprar under. Ja, det måste du göra. Men jag tycker nog att den går fort. Ja, det går fort. Jag bara... Vi ska se... Nej, jag förstår inte. Hälften där flyger tillbaka i lavan. Det tycker jag inte om. Ja, men så är det ju. Men får vi hoppar under, en hoppar under så kommer det gå... Då försvinner det ju inte. Ja, då kan vi ju bara stå så här och in och så sätter man någonting annat bakom ett trä eller någonting. Ja, eller ja. Eller gör en obsidian. Kista kan man sätta det. Ja, någonting i trä. Men jag har redan fått 20 stycken här så. Ja, 16 är ju kobber. Oj, här ramlar emerald. Du ska sälja wood där. Tada! Vilket kap! Jag får två stenar. Jajamensan. Så, nu vill jag ha en två vattenhinkar till, tack. Jag får en vattenhink av mig. Ja, för jag vill ha så vi kan göra en Neverwater. Här. Då behöver du bara en... Då tar vi vattnet härifrån. Ja, jag ska bara... köpa en. Så. Var ska vi ha den då? Jag vet inte. Vill du ha en rak eller vill du ha en fyrkantig? Det spelar väl ingen roll. Eller? Jag gör en fyrkantig så spelar ingen roll vart ifrån man tar den. Eller jag kanske... Nej. Då har du inte på ånger då, så har du på. Får jag sno vattnet då? Ja. Just det, vi måste nu täcka över vattnet också. För det kan... Vad gjorde jag nu? Jag hoppade ner i vattnet! Ja, för det började frysa. Vänta, jag har kobbel. Jag täcker över med kobbel. Så. Så. Vad ont jag fick. Ja, det är min hunger jag har gått ner. Då har vi gjort en kobbelgenerator. Nu, det gick ju inget bra. Vadå? Med... Det börjar ju brinna nu. Ja, men kista kanske inte brinner. Hörru, det var inte jag. Nej, det var jag. Jag ska sätta dig i kistan. Men då måste ju jag så... Hur tänkte jag med farmen här nere då? Då blir ju rinnande vatten rakt ner ju. Ja, för jag såg helt enkelt. Jag vet hur jag ska göra. Jag börjar plantera där nere och lite så vi kan få mat. Plocka upp så här septis. Och så måste jag ha jord med mig. Det hade jag redan tydligen på mig. Och nu ska jag bara fixa så vi får lite matförråd innan jag avslutar. Ja. En, två, tre. Ja, men det blir nästan perfekt. Du nästan vill ta ut den här kanten och flytta ut den snabbt. Jag får den symmetrisk, annars blir jag tokig. Similar i tre. Det måste vara symmetriskt. Vi är tokig. Kan det inte bli något du redan är, tycker jag.
Så är det ju. Vi har en, två, tre, fyra, botten, en, två, tre. Han var ju symmetrisk igen. Ja, jag gör så här i alla fall. Och så vägg, en, två, fyra, vatten, en, två, tre, fyra. Vad är roligt här med att datorn startar nu för dig. Vi håller på att räkna här. Jag gör det. Jag håller på 1, 2, 3, 4. Femte blocket alltså. 1, 2, 5. Det är precis på faktan här. Jag hade redan räknat ut utan att veta om det. Då törs jag göra så här. Så, och sen får jag åka upp. Och sen sätta ut den där. Jajamensan, titta, funkar utmärkt. Nu behöver jag en ho. Behöver en ho? Ja. Det går så mycket lättare att kunna plantera då. Så. Ja, det är mycket att fixa nu i början för att det, allt det här går ju mestadels ut på och trada till sig grejer för att kunna komma vidare. Jajamensan. Så. Titta! Nu har jag planterat. Yes. Då börjar vi få mat här alltså. Och detta var slutet på avsnittet som jag kommer lägga ut på min YouTube-kanal. Om man vill se den avsnittet så är det bara att trycka är utrustecken YouTube eller IT på Twitch där. Och ni på YouTube, ni får inte glömma att prenumerera både på min och Ymots kanal. Man lägger hans länk ja, här på knappen här. I här knappen här. Knappen här. Och min knapp på andra sidan. Och sen videoklipp är rekommenderat för som är bäst för er. Heter efter knapparna eller? Snygg du är med dina grejer på knäna där. Grejer på knäna? Jag ser inte. Jaha, men jag såg jag. Ja. Ah. Ah. Så får vi se när nästa avsnitt kommer upp då. Men vi kommer fortsätta här med våran livestream och fortsätta hålla på gnata här och hålla på. Så hörs vi. Hej då! Hej då!